Nu ska vi titta lite på vad som händer när man har parenteser i uttryck och när man ska förenkla dem. Men vi börjar med ett exempel med bara siffror där vi inte har några bokstäver med. 7 minus 4 plus 1. Och när vi ska räkna ut det här, då skulle vi kunna tänka på två olika sätt egentligen. Antingen så kan vi tänka så att vi räknar ut vad som står i parentesen först. Och det är normalt sett så man gör, att man behöver räkna ut det som står i en parentes först. Det är det parentesen talar om, att det går före övriga räkneregler. Då blir det alltså 7 minus 5, eftersom 4 plus 1 blir 5, och det blir 2. Så att när man har en parentes och man bara har siffror så räknar man ut parentesen först. Men vi skulle ju kunna göra så att vi tänker att vi tar bort den här parentesen. För det vi gör när vi tar bort en hel parentes är att vi tar bort både 4 och 1. Så egentligen kan vi också skriva så här. 7 minus 4 minus 1. Om vi inte har någon parentes. Så att det som händer när man tar bort parentesen och man har ett minustecken framför, då kommer ju det här plus tecknet att bytas, eller att bli ett minustecken istället. Eftersom det är både 4 och 1 som ska tas bort. För det är alltid parentesen som ska tas bort. Därför blir det minustecken där. Och det blir samma sak då. 7 minus 4 minus 1 skulle vi också kunna skriva som 7 minus 5. Och det är 2. Om vi nu krånglar till det här lite och använder samma siffror, men vi lägger till x på några ställen här. 7x minus 4x plus 1 inom parentes. Vi kan jämföra med det vi har här uppe, fast nu har vi två stycken x-termer i. Vi kan ju inte räkna ut vad 4x plus 1 är om vi inte vet vad x är. Så att vi kan inte göra på det här första sättet, att vi först räknar ut parentesen. Då måste vi dra nytta av det vi vet, vad som händer när man tar bort en parentes. Och när vi ska ta bort den här parentesen och det står minus framför, då vet vi alltså att det här tecknet, plustecknet, måste bytas ut mot ett minus. Så när vi skriver om det här så blir det 7x minus 4x minus 1. Precis som i den här. Att vi kan tänka på det sättet att vi tar bort parentesen, så blir det ett minustecken där istället. Och nu kan vi förenkla det här. Och då tittar vi på vilka som hör ihop. Det där två, det är båda de i x-termer. Så de kan vi göra någonting med. Den här ettan är ju en annan sorts term. Det är en vanlig sifferterm. Så att när vi förenklar det här så blir det 3x minus 1. Eftersom 7x minus 4x är 3x.